Vill du ha tips, Kaxet? Pekfingret där, det ska ju ligga i slutet på gummit. Försök att vara lite mer avslappnad, så provar vi spela igen. Okay. Vill du ha ytterligare tips, Kaxet? Tummen ska ju helst ligga lite under gummit. Det är ju svårt, det är ju en vanesak. Du är van vid att hålla på det sättet. Jag har ett litet tips och en liten metod som du kan använda dig av. Traditionellt mynt att använda. Det är ju inte så ofta man använder mynt nu för tiden, men jag har alltid ett i fickan. Och här, om vi börjar med pekfingret. Så vänd på racket så du har baksidan och handen utåt. Så lägger vi myntet där och så ska du hålla kvar det samtidigt som du spelar. Bra. Alltså bra jobbat till slut så flöt du på riktigt bra. Tror du att det kan vara användbart att använda det här myntet? Ja men verkligen, det känns väldigt bra och tackar väldigt mycket för tipsen. Och jag ska verkligen ta med mig speciellt myntet till träningshallen. Tack så mycket för visat intresse här. Titta gärna på våra tidigare avsnitt av tips och tricks. Glöm nu inte att gilla och prenumerera på Pingispågarna. Ha det gott, vi ses!